Jag har alltid hjälpen av Tyson. Jag har en katt till här någonstans som springer och... faktum är att jag är mycket mer intresserad om jag... Hörru! Typ inte så där med andra ord. Hörru! Ska jag låsa in dig? Ju längre desto bättre. Behåller den riktigt. Skärv många gånger. Om jag kan flytta på dig. Ska du... Okej, okay. Lägger dig där. Extra givande. Ja då. Tack Tyson. Bra. De gillar även lasrarna. Hörru. Ja, sagt. Jag kan behöva lite hjälpmedel för att göra det så... Lycka till med träningen. Och kör hårt. Du gick och la dig där.